anpassa er inte efter den här världen, utan låter förvandlas genom sinnets förnyelse, så ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Anpassa er inte efter den här världen, utan låter förvandlas genom sinnets förnyelse, så ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom.